Hej och välkomna till det här samtalet som har fått rubriken Penningtvätt och människohandel snedvrider konkurrensen. Tillståndet i byggbranschen 2021. Och samtalet hålls med anledning av att Fair Play Bygg idag släpper sin årsrapport med statistik över inrapporterad arbetslivskriminalitet under förra året. Jag som håller i det här samtalet heter Silvia Kakembo och till vardags sitter med mig på Arenagruppen. Jag är byråchef på Arenagruppens PR- och kommunikationsfirma Arena Opinion. Och med mig här idag har jag ett helt gäng tunga spelare på det här området. Först kommer ni att träffa Kristin Andersson och Thomas Kullberg. Kristin är vd för Stockholms byggmästarförening och Thomas Kullberg är ordförande för Byggnad Stockholm Gotland. Och det är deras respektive organisationer som ligger bakom projektet Fair Play Bygg. Därefter kommer Sussi Paredes Illum, en av två författare bakom den här rapporten, att presentera rapporten. Och på det så följer en panel med biträdande arbetsmarknadsminister Johan Danielsson, Moderaternas arbetsmarknadspolitiska talesperson Mats Gren och Byggmarknadskommissionens ordförande Stefan Attefall. Och sen starten 2016 så har Fair Play Bygg fått in över 1500 tips på misstänkt brottslighet på byggarbetsplatser i Stockholmsområdet. Och det handlar alltså om människoexploatering, skattebrott, penningtvätt och ibland med koppling till grovt kriminella nätverk. Och en stor del av de här ärendena har överlämnats till respektive till olika myndigheter. Bland annat i Skatteverket som därefter har upptaxerat, alltså höjt skatten för berörda företag, 149 berörda företag med över 100 miljoner kronor. Det rör sig alltså om stora summor pengar som undanhålls från den gemensamma välfärden. Och förra året då kunde Fair Play Bygg lämna över rekordmånga, alltså 249 ärenden om misstänkt brottslighet bland annat till polisen, Skatteverket och Ekobrottsmyndigheten. Och det är fler än någonsin i Fair Play Byggs historia. Värt att nämna när man pratar om de här frågorna är att arbetslivskriminalitet förekommer ju även i andra branscher, vet vi. I transport, inom restaurang, inom handeln och inom städ. Men idag så är det byggbranschen som vi fokuserar på. Och det vi kommer prata om här idag är helt enkelt vad kan politiker och myndigheter göra för att hindra att arbetslivskriminaliteten breder ut sig och vilka konkreta förslag finns. Vad har gjort hittills och varför har inte mer gjorts tidigare? Och är det rimligt att två medlemsorganisationer som Stockholms byggmästarförening och Byggnad Stockholm Gotland är de som ska finansiera och driva den här verksamheten som ju har drivit in 100 miljoner till statskassan? Eller bör ansvaret tas av myndigheter? Och vilka konsekvenser får det här fusket för de som sköter sig, både de som jobbar i branschen och de som driver företag i branschen? Så vi har många frågor att prata om. Jag tänker att vi sätter igång. Du som deltar online får gärna bidra i kommentarsfältet på Facebook så ska vi försöka ta upp din fråga här. Men först, som sagt, välkomnar jag Kristin Andersson som är som sagt vd på Stockholms byggmästarförening och Thomas Kullberg som är ordförande för Byggnad Stockholm Gotland. Kul att vi får till det här. Men Kristin, skulle inte du vilja börja? Varför är det här ett viktigt projekt för dina medlemmar i Byggmästarföreningen? Men våra medlemmar blev ganska less på att man såg massa oegentligheter som förekom. Och man tipsade och anmälde till myndigheter. Men det hände ingenting. Det är långa processer. Det kanske är här och nu man ser att det pågår ett arbetsmiljöbrott eller att det finns en osäker arbetsmiljö på en byggarbetsplats. Men ingenting hände. Och då ville man starta det här projektet och Byggnads ställde upp på det. Vi vill visa här och nu att det går att göra någonting. Just det. Vad får det här för konsekvenser skulle du säga för era medlemmar? Alltså hela vad ska man säga, fenomenet med fusket? Men det snedvrider ju konkurrensen. Alltså arbetsmiljö, lönefrågor. Att göra rätt för sig, det kostar ju pengar. Och vill man göra rätt för sig så kan det ju vara en dyrare lösning. Men det är ju på de villkor att man har det bättre. Och man kanske får en bättre produkt också. Så det är framförallt en konkurrensfråga. Just det. Thomas, varför är det här viktigt för medlemmarna i Byggnads? Ja, det finns flera delar. Den ena delen det finns ju människohandel bakom det här. Som liksom, det finns personer som mår väldigt dåligt. Men sen så är det också att de som då sköter sig, de företag som sköter sig blir utkonkurrerade och då går konkurs och då har våra medlemmar inga jobb att gå till. Och sen så är det lite som Kristin säger att vi får ju också en sämre produkt. Vi ser också att våra skattemedel åker rakt ut och inte kommer tillbaka in i samhället och liksom kan fortsätta producera
bostäder eller broar eller vad det nu är för någonting. Så att det är, men den stora biten är människohandeln och det är hur mycket man utnyttjar människor egentligen i grund och botten. Just det. Har ni någon fråga? Vi kommer ju ha en panel här som består av politiker som delvis har ansvar för det här. Är det någonting ni vill skicka med till dem? Ja, jag skulle vilja skicka med det här med varför får inte de som är beställarorganisationerna, de får inget, det händer ingenting för dem. Utan man slår på de som är nere i produktionen, de som utför jobbet. Istället för att de som faktiskt beställer och ska sköta sitt jobb där uppe och titta på om man verkligen betalar skatt, om man har rätt förutsättningar, behöver få ett större straff, tror jag. Alltså att företaget, om vi tar Transportstyrelsen eller Trafikverket, behöver de faktiskt få en reprimand som gör ont. Och det är ekonomiska reprimander. Kristin, har du något du vill skicka med? Men vi vill ju att det ska vara lättare att kontrollera de olika aktörerna. Alltså att myndigheternas sekretess ska lättas på. Så att man kan göra kontroller via appar, exempelvis mot Skatteverket, ID06-registrering. Att man har gjort rätt för sig här och nu liksom, med enkla knapptryckningar. Att det inte tar flera dagar eller en väldigt omständig procedur till att få ut de uppgifterna. Just. Förenkla kontrollerna. Just. Tycker vi att... Ja, men toppen. Ja, ja, vi ses ju i slutet. Ja, så att, ha ett trevligt samtal höll jag på att säga, när ni lyssnar. Och så kommer vi tillbaka om en liten stund. Tack för, tack för nu. Jag tänker att jag nu då vill bjuda upp Sussi Paredes Illum, som är en av två rapportförfattare. Och Sussi, jag tänker att jag lämnar över till dig direkt. Så att, ja, tack så mycket. Ska vi se att den här funkar. Ja, under 2021 så tog Fairplay Bygg emot 440 tips om misstänkt brottslighet i byggbranschen. Vilket är den högsta siffran sedan vi startade. Och som du nämnde också så hade vi även rekord på överlämnade ärenden. Men de antal tipsen som vi har fått in under åren, de har ökats varje år i stort sett. Även trots en pågående pandemi som vi har haft under flera år. Och en av anledningarna till att vi får in så här många tips, det tror jag kan bero på att fler känner till oss. Vi samarbetar mycket med olika beställarorganisationer och vi samarbetar med kommunala bolag. Och då på det sättet att vi delar kompetens med varandra. Vi pratar inte om våra ärenden utan mer att vi diskuterar och vi utbildar. Så att de vet vad de ska titta på exempelvis när det kommer till den här brottsligheten. Av de här 440 tipsen som har kommit in så lämnade vi över 249 rapporter. Och en rapport kan delas till flera myndigheter, men det var 249 färdiga ärenden så att säga som vi har lämnat över till olika myndigheter. Ska vi se om den här vill vara med mig? Får vi trycka på knappen manuellt någon annanstans? Ja, men de här... Oj, nu händer det någonting, men jag fortsätter prata. De överlämnade ärenden, 249 ärenden. Vi kan backa så att det bara står Skatteverket där. Som sagt, de har... Det är en differens mellan de 440 inkomna ärenden mot de 249 överlämnade ärendena. Det beror ofta på att vi kan få in tips om samma bolag flera gånger. Och ibland så får vi även tips på bolag, företag som vi, när vi i våra granskningar och utredningar inte kan hitta någonting som styrker misstanke. Och i de fallen så väljer vi att inte lämna över det till myndigheterna, för vi vill att våra rapporter ska vara av kvalitet och att det ska liksom finnas någonting bakom som vi kan trycka på. Så Skatteverket fick 228 av våra ärenden förra året. Och det är som sagt skattebrott som vi har kunnat styrka i misstanke när vi gör våra utredningar av de här bolagen. Arbetsmiljöverket fick 72 stycken adresser då. De får ju direkt adresser när vi har pågående byggarbetsplatser. Så skickar vi det till Arbetsmiljöverket så att de har möjlighet att åka ut och titta. Ekobrottsmyndigheten fick 177 rapporter av oss förra året. Och då kan vi ju då styrka misstanke om ekonomisk brottslighet. Och polisen, de fick 24 rapporter av oss förra året. Och de ärendena som går till polisen, det är oftast ärenden som gäller just människoexploatering, som Thomas var inne på här också. Men också när vi kan hitta kopplingar till grovt kriminella nätverk. Trenderna som vi har sett under året 2021, det är egentligen lite liknande som alla andra åren. De allra flesta tipsen rör svart arbetskraft.
Sen Fairplay Bygg startade i februari 2016 till sista december 2021 så fick vi in 1574 tips totalt. Inte ett enda tips rör svensk arbetskraft. Det är bara utländsk arbetskraft som vi har fått tips om. Och de är ofta EU-medborgare men också väldigt mycket tips rör tredjelandsmedborgare. Penningtvätt. Någonting som är väldigt vanligt förekommande. De här kriminella aktörerna som startar byggbolag, de vill gärna... De har sina smutsiga pengar som man har tjänat på narkotikahandel eller vapenhandel eller liknande. Och de tvättar man gärna i byggbolag. Och vi har ett vanligt förekommande kreditbedrägerier. Det är jättevanligt att företrädare för företag, när man startar de här kriminella bolagen, eller inte kriminella bolagen, bolag med kriminell intention bakom, kan vi säga, så sätter man ofta så kallade målvakter i bolaget. I och med att vi lever i ett offentligt samhälle så vill inte jag synas på papper, utan jag sätter målvakter i bolaget. I bolaget så tecknar man sedan krediter, man tar leasingar på olika företag, man köper byggmaterial på fakturer och så vidare. Och sen så betalar man inte av de här fakturorna när de kommer. Och det här märker vi väldigt tydligt när vi gör kontroller mot kronofogden. Då ser vi att det finns olika typer av fordringsägare och skatteskulder och liknande. Utnyttjade identiteter. Det är någonting som vi har sett väldigt mycket de senaste åren och även under 2021. Och det här är någonting som man inte ska förväxla med falska identiteter, utan det här är faktiskt en riktig identitet. Vi får in information om hur personer från andra länder, främst från de baltiska länderna, de blir rekryterade hemma. Det är oftast personer, ofta män skulle jag säga, som har en missbrukarproblematik. De får erbjudande om att komma till Sverige med en betald färjebiljett. De får ungefär 50 euro för det här. Kommer till Sverige på morgonen med färjan och så blir de uppmötta av en eller flera personer som kör dem till Skatteverket för att skapa en identitet. Sen när man har fått den här svenska identiteten, personnummer, samordningsnummer, då åker man till banker, tecknar olika lån, krediter, man skaffar mobilt bank-ID, hela den här biten. Och de här mobila bank-ID:erna är ju det som de kriminella kommer sen, eller de faktiska företrädarna bakom bolaget, som vi kallar de personerna som styr egentligen, som inte syns på papper. De faktiska företrädarna kommer sen använda de här mobila bank-ID:erna till att också teckna olika lån och krediter. Och sen den här personen som har kommit till Sverige åker hem samma kväll igen, ofta med vändande färja. Och de här identiteterna är sen ute på Sverige, finns kvar i Sverige och lämnas kvar. De här identiteterna används ofta som arbetskraft på papper för att det ska se snyggt ut. Eller så sätter man de identiteterna i styrelsen för de här bolagen som målvakter, som jag sa. Brott mot utlänningslagen. Det är också väldigt vanligt tips som vi får in. Det är ju arbetsgivarens ansvar att anmäla att man har utländsk arbetskraft, och det gör man väldigt sällan. Och sen kommer vi då till den punkten, människoexploatering, som även Thomas var inne på. Och det är ju det som är det absolut allvarligaste i mina ögon. Det finns otroligt... Det är betydligt vanligare än vad man kan tro, just att människor utnyttjas i byggbranschen och andra branscher också då, men... Under 2021 så fick vi in 19 ärenden, eller rätt sagt, vi kunde lämna över 19 ärenden när vi hittade direkt koppling till människoexploatering. Och det handlar om papperslösa människor som lever i ett skuggsamhälle i Sverige. Det är inte ovanligt att de här personerna bor på pågående byggarbetsplatser. De bor i lagerlokaler, de bor på kontor. De jobbar långa dagar och helger, och så får de en timlön på kanske 25-50 kronor. Jag tänkte att jag skulle gå igenom 3 av de 5 ärendena som vi har presenterat i vår årsrapport. Och det här är egentligen inte något extraordinärt. Det är vissa liknande moder som vi egentligen ser i många olika ärenden under åren. Men det är mer för att man ska få en bild av hur byggbranschen ser ut egentligen i våra ögon. Vi fick under förra året in tips om, vi kan byta sida, där, de papperslösa i lägenheten. Vi fick in flera tips från olika håll, både från fackliga ombudsmän, men även så har vi pratat med arbetare själva i det här ärendet. Om ett företag då som uppgavs anlita papperslös arbetskraft. De arbetarna som vi var i kontakt med, de kom från tredje land. De jobbade långa dagar, ibland 12 timmar om dagen.
för en månadslön på 5 000 kronor. Arbetarna bodde i en lägenhet i Stockholm. Och där fick man betala 2 500 för en sängplats i en våningssäng. Som mest så sa man att det var ungefär 10 personer som bodde i den här lägenheten samtidigt. Och det var en tvårumslägenhet. Och alla betalade ungefär 2 500 för sängplatsen. När vi granskade det här företaget så hittade vi flera brister. Vi hittade bland annat skulder till skattekontot. Vi hittade revisorsanmärkningar om att felaktigt redovisade skatt och sociala avgifter för flera räkenskapsår tillbaka också. Och det här bolaget förekom även i offentliga domar. Flertalet olika domar, och de förekom med ärenden hos Arbetsmiljöverket som gällde grava brister i arbetsmiljön. Och de hade avstängda arbetsplatser och höga viten och sånt också från Arbetsmiljöverket. Och i det här ärendet så skrev vi en rapport om misstänkt människoexploatering, brott mot utlänningslagen, penningtvätt, arbetsmiljöbrott, kreditbedrägeri och utnyttjade identiteter som jag nämnde tidigare. Och den delade vi med flera olika myndigheter. Nästa ärende kallar jag för rekryteraren. Vi hade under flera år fått in information om en man som flera källor sa jobbade som en rekryterare, koordinator för illegal, alltså papperslös arbetskraft. Den här mannen, han agerade på rysktalande sidor, vände sig till rysktalande arbetare i sina hemländer. Han erbjöd arbete med fast anställning i byggbranschen i Sverige. Han erbjöd uppehållstillstånd i Sverige. Och för den här tjänsten så fick arbetarna betala mellan 2 000 och 2 500 euro. Så den här mannen rekryterade alltså arbetskraft som skulle tas till Sverige. De är papperslösa och de kommer till Sverige med en skuld på ungefär 2 500 euro. Mannen, han var i 40-årsåldern, den här rekryteraren. Han hade själv invandrat till Sverige ganska nyligen. Och i hans hemland så förekom han med domar. Bland annat med ekonomisk brottslighet, skatteskulder i bolag, penningtvätt, upplägg. Olika byggbolag hade han haft i hemlandet också då. Och sen när vi tittade på domar och beslut i Sverige på honom så hittade vi också knytningar till minst 11 svenska bolag som han då uppgavs ha rekryterat arbetskraft till. Och de här bolagen kände vi väl till sedan tidigare också. Så den här personen misstänker vi ingick i ett större nätverk med organiserad brottslighet. Och här lämnade vi också över rapport då till polisen och Skatteverket och Ekobrottsmyndigheten. Och där fick vi fram misstanke om människoexploatering, skattebrott, penningtvätt och arbetsmiljöbrott bland annat. Sen har vi det caset som jag kallar för asbestsanerarna. Och det här är någonting som är väldigt vanligt återkommande. Det här får vi information om under alla år och flera gånger om året. Men i början av 2021 så fick vi in ett tips om tre papperslösa arbetare. Två av de här killarna hade bott i Sverige i 3 år och en hade bott i Sverige 2 år. Papperslöst hela tiden. Bott under radarn i skuggsamhället som jag nämnde. De hade jobbat för ett och samma företag under alla de här åren. De jobbade bland annat med asbestsanering och bilning. När de jobbade med asbestsaneringen så jobbade de helt utan skyddsutrustning. De jobbade i privata kläder. De jobbade 12 timmar dagar med samma uppgift hela tiden. Asbestsanering eller bilning hela dagarna, 12 timmar, utan några längre pauser. Och som sagt, tyvärr inte så himla ovanligt det här. Det får vi ofta in information om. Och här kunde vi också styrka misstanke om människoexploatering, skattebrott, penningtvätt, arbetsmiljöbrott. Som vi lämnade över till flera myndigheter. Och som jag nämnde då, de här tre tipsen och 2 andra rapporter, ärenden presenteras i våran årsrapport. Så där kan man läsa lite mer. Och i årsrapporten så kommer även stå lite grann om statistik och lite problembilder och trender och sådär. Jag har inte så mycket mer att egentligen dra här, utan jag tänkte lämna lite utrymme för eventuella frågor. Ja, men tack så jättemycket för ett gediget arbete och en rapport som, om man inte känner till de här frågorna, så blir man ju liksom helt förbluffad, och när man känner till det så börjar man ju liksom se det överallt. Vi får in massa frågor här i Facebook kommentarsfältet.
Och det är en fråga här, jag förstår att du såklart inte kan säga var era tips kommer ifrån. Mm. Men det är någon här som undrar om ni har någon kontakt med kommunernas upphandlingsnämnder. Och funderar på om tjänstemännen där verkligen vet om att de kan liksom vända sig till er. Vill du säga någonting om det? Ja, jag kan ju börja med att säga att jag kan absolut säga vilken typ av människor det är som vi får tips ifrån. Det är ofta fackliga ombudsmän. Både från Byggnads men även också andra fackliga organisationer som vi pratar med. Det är de som ser och hör väldigt mycket. Men vi får också ofta tips ifrån arbetstagare själva som vi pratar med direkt och sådär. Och jag vill också poängtera att hos Fairplay bygger man alltid anonym. Men det är många som ändå väljer att lämna sitt namn och telefonnummer så vi kan kontakta dem. När det kommer till kommunen så vet jag att min tidigare kollega som inte är kvar längre med oss. Han har gjort ett försök, de tidigare som har jobbat med oss. Det är någonting som vi absolut kan se över och prata med. Men vi har inte någon direkt kontakt med kommunen nu. Däremot med kommunala bolag som jag nämnde inledningsvis. Att vi har ett samarbete med dem och utbildar och liknande. Och pratar om problematiken. Men inte kommunala upphandlare, tyvärr. Just det. Ja, så att ni kommunala upphandlare där ute. Det är bara att höra av er. Det är helt enkelt. Tiden springer iväg. Ja, tack så jättemycket. Det finns säkert lite frågor till dig i kommentarsfältet på Facebook. Så gå in och kolla. Absolut. Med ljudet av det gör jag. Så, säga. Definitivt. Så ska jag bjuda upp vår panel här helt enkelt. Och under tiden som de sätter sig här så introducerar jag dem. Vi har dels då Johan Danielsson som är biträdande arbetsmarknadsminister men även bostadsminister och socialdemokrat. Vi har Mats Gren som är arbetsmarknadspolitisk talesperson för Moderaterna och sitter i riksdagen. Och Stefan Attefall som beskrevs själv som en friman men också är ordförande i Byggmarknadskommissionen när den var aktiv. Jag tänker att vi kanske börjar med en runda. Vad som är era reflektioner när ni hör det här som Susie presenterar. Du är inte överraskad, förstår jag. Nej, och det som är intressant när vi i Byggmarknadskommissionen sammanställde alla uppgifter som fanns, men också gjorde egna undersökningar, så är ju att alla undersökningar, alla uppgifter pekar åt samma håll. Och det är att problemen är, som jag brukar säga, större än vad de flesta tror och mer allvarliga än vad de flesta tror. Och det här bekräftar ju det. Det är ju bara ett led i alla uppgifter som kommer in. Just det. Vad är din betraktelse eller din reflektion över det här? Nej, det är som Stefan säger. Överraskad blir man ju inte. Jag menar, jag har ju följt de här frågorna redan när jag arbetade fackligt på LO och tog del av de första rapporterna från Fairplay Bygg. Det här är ju, bekräftar myndigheten också, Byggmarknadskommissionen, ett stort, ett växande problem. Och det är ju också därför regeringen kraftsamlar nu mot den växande arbetslivskriminaliteten. Både i byggbranschen och i andra branscher. Det här är en prioriterad fråga för regeringen och det riskerar ju att bli systemhotande i en del branscher om vi inte lyckas vända utvecklingen. Mm. Mats, vad får du för tankar? Jag har ju dels tagit del av det här och sen så förra årets rapport som jag rekommenderar för alla att läsa. För den är väldigt, väldigt bra, den är konkret och den är väldigt sammanhållen. Och det finns väl kanske inte någonting där som jag inte skriver under på. Och det är klart att vi har ju en ganska många stora utmaningar. Många handlar om politik och vi hanterar det. Dels att vi verkligen i Sverige där vi har misslyckats måste ta tag i kampen mot skuggsamhället. Så är det. Vi behöver också förstärka lagstiftning, det vill säga höja straff, införa nya straff. Se till så att Arbetsmiljöverket kan genomföra fler inspektioner, framförallt riktade mot byggsektorn. Det talat eftersom det där vi har stora problem. Vi behöver också ta ett kräfttag vad gäller sekretess, men också kanske en fråga om teknik. Om jag får spela in den frågan också. Man lyfter ju i rapporten liksom alla problem, exempelvis med ID06-kort. Och där, som också då liksom nu är en handelsvara när det gäller identitetskapning och olika problem förknippade med det. Och där behöver kanske också parterna ta en diskussion om just den tekniken är bäst eller ska man liksom ha en mer biometrisk teknik där man kan liksom avläsa fingeravtryck och ansiktsigenkänning och allting. Därför att det nuvarande systemet funkar inte. Så det är nog både mycket politik men också en del teknik för att hantera ta kraft av det. Ja, men jag har ju förstått att en del saker är på gång. Ni går direkt in på liksom åtgärderna här och vad som behöver göras. Jag tänker vi har ganska kort tid på oss. Men Johan, jag vet att du har inte haft ditt uppdrag så länge. Att det kanske är rimligt att säga att, och det här har ju pågått under längre tid. Men jag vet att ni har på gång de här A-krimcentren eller arbetslivskriminalitetscentren och en del andra saker. Kan inte du ge oss en kort överblick bara av vad som är på gång så att de som följer kan
Ja, man kan säga så från mitt perspektiv, från regeringsperspektiv, så är det vi måste göra att ge oss på affärsmodellerna. Alltså det som gör att man söker sig till den här typen av skitupplägg på arbetsmarknaden. Och då handlar det om att det måste bli svårare att fuska, att det ska bli enklare att åka fast och sen bli mer kännbart att bli straffad. Och när det gäller att bli svårare att fuska så handlar det om regelverket, att vi skärper upp de reglerna vi har haft till exempel kring arbetskraftsinvandring, som gör led till ett ganska hemskt utnyttjande av människor på svenska arbetsmarknaden. Men sen när det gäller det här att det ska bli enklare att åka fast, så handlar det om att vi måste också ha fler kontroller. Vi måste ha gemensamma kontroller. Där har vi sedan 2018 haft 8 myndigheter som haft upp att göra gemensamma kontroller i arbetet mot arbetslivskriminalitet. Och det är ju för att, som vi hör i rapporten, fuskar man med skatten så fuskar man också med arbetsmiljöregler. Då fuskar man, alltså så, det spelar liksom ingen roll, då tar vi dem där vi kan ta dem, så att säga. Och som ett led att vidareutveckla det arbetet så fattade vi nu för någon månad sedan beslut om att inrätta 7 regionala center i arbetet mot arbetslivskriminalitet. Det är 9 myndigheter ska samlokaliseras, man ska arbeta dedikerat med arbetslivskriminalitet. Och det ser vi att det kommer att leda till fler kontroller, till effektivare kontroller. Och en viktig del i det här uppdraget med att etablera de här centren är ju också att skapa bättre kontakter med fack, arbetsgivare, kommuner, alltså lokalsamhället, de som vet hur det ser ut på arbetsmarknaden och kan lättare tips om var man ska göra inspektion. Just det. Ja, men låt oss hoppas att de fungerar då. Det är svårt att ställa några frågor om det nu. Men jag får en fråga här i chatten som handlar om att det låter som att vi pratar mycket om liksom straff och kontroller. Men som den här personen frågar om liksom det förebyggande arbetet. Vad ser ni att man kan göra för att förhindra att det här arbetet... För nu pratar vi om liksom avskräckande åtgärder. Men är det någonting man kan göra för att faktiskt se till att... att man förebygger att det här händer? Vi i Byggmarknadskommissionen som släppte vår rapport för någon månad sedan, vi pekar ju på att det krävs åtgärder på 5 olika områden. Och vi hade 22 konkreta förslag. Och det, så man måste alltså jobba på politiken med lagstiftningen. Myndigheterna måste skärpa sig. Arbetsgivarna måste skärpa sig. Fackliga organisationer måste skärpa sig. Alla aktörer måste bjuda upp och göra mer än vad de gör idag. Det är vår bestämda uppfattning. Och vi pekar på en rad olika områden. Där exempelvis upphandlingsmyndigheten måste steppa upp. Måste få också styrning från politiken, men också själv prioritera. Och ett sätt att sätta så att det krävs åtgärder på många olika områden. De upphandlande myndigheterna har ett stort ansvar att utnyttja regelverk som redan finns. Men de har också mer stöd från upphandlingsmyndighet, men också från lagstiftningens sida. Och det är det här breda arbetet som krävs. Så att man inte fastnar vid att det bara är det eller bara det. Och det ska vi säga måste finnas en hög medvetenhet om bland alla aktörer. Men självklart också bland i politiken, men också bland myndigheter. Och jag upplever ju att det här har inte varit tillräckligt prioriterat. Varken på hög politisk nivå eller ute i de upphandlande aktörernas nivå. Och där måste ske en ändring. Och där tycker jag också att det pågår något positivt just nu. Mm. Och det är väl en passning, jag ska bara, liksom, det är väl en passning till dig Johan, för du har ju ansvar för de här frågorna utifrån att vara arbetsmarknadsminister, men vi pratar om upphandlingsmyndigheten som ligger på civilministern, vi pratar om infrastrukturministerns trafikverk, liksom. Det, hur ska du få med dina kamrater här i regeringskansliet? I arbetet mot arbetslivskriminalitet, det tror jag inte är något problem. Det här är ju pekat som prioriterat från statsministern, så att det är en tydlig prioritering för hela regeringen. Men man kan säga när det gäller upphandling, jag tror Stefan har rätt, det är en nyckeldel där det offentliga kan göra någonting om vi tar ansvar för de miljarder vi upphandlar för, så att inte de går till den här typen av företagande. Och där har jag och civilministern haft gemensamma runda bordsamtal med utsatta branscher, en av dem bygg- och anläggning såklart. Och där kan man väl säga att det fick vi in en massa kreativa idéer som vi nu håller på och bereder, och så ska vi återkomma exakt hur vi går vidare. Men om man kan säga 3 saker som ändå identifierades under de här samtalen, så tror jag att det måste bli enklare för de som upphandlar att utesluta företag som har fuskat tidigare. Det är alldeles uppenbart. Vi måste också kanske titta på det system som har växt fram i byggbranschen, där man helt liksom systematiskt bara lägger ut allting på entreprenad och får 14 led av underentreprenörer. Det vet jag att man i Köpenhamn har tittat på hur det ser ut i sina egna upphandlingar och kommit fram till att från led 2 och neråt så fuskades det 85% av företag. Medan det är inget fusk hos huvudentreprenören. Så jag tror man måste titta på den här frågan med underentreprenörer. Och det tredje är naturligtvis efterkontroll. Du kan ställa hur mycket fina sociala krav du vill. Har du ingen uppföljning så får du ingen effekt. Och där finns det också exempel i våra nordiska grannländer. I Köpenhamn igen som exempel. Där har man en egen enhet med 20 heltidsanställda som bara arbetar med efterkontroll av de krav man har ställt i upphandling.
Så det är klart, det kan ju inte små kommuner göra, men Köpenhamn hjälper nu de små kommunerna runt omkring Köpenhamn. Och då kan man ha bättre uppföljning på upphandlingar i hela regionen. Jag tror att det här är åtminstone tre saker som har kommit upp under samtalen där jag tror vi på olika sätt kommer att behöva gå vidare. Just det. Johan, du vill komma in i samma ämne? Mats, precis. Nej, men alltså, jag håller med om allt där. Sen så kommer man ju aldrig få det stora i detta som måste hanteras först, och som man också lyfter i rapporten, det är liksom bekämpningen av skogssamhället. Och där har vi stora problem när polisen räknar med att över 100 000 personer finns i Sverige illegalt, så att säga, egentligen inte ska vara här. Och där har vi ju jättestora problem och jättestora utmaningar i Sverige, och där efterfrågar vi definitivt ett större intresse och mer aktivitet från regeringen. Det säger väl också ganska mycket när liksom den socialdemokratiska partiledaren själv då har ertappats med att anställa efterlysta personer utan uppehållstillstånd, dessutom från företag utan kollektivavtal. Så jag tror att vi kommer aldrig få en diskussion om vad gäller skuggsamhället, därför att det måste hanteras. Framförallt måste det hanteras utifrån de som är här illegalt, därför att det är framförallt de, det är därför vi har den här diskussionen. Det är de som blir utsatta för våld, det är de som blir utnyttjade på ekonomiska och på andra sätt. Och vad är ditt förslag då på hur man ska hantera just det, alltså skuggsamhällesproblematiken? Jag förstår att det är en gigantisk fråga, men vad är det du föreslår både? Nej, men det är ju en lång räcka förslag. Nu fick vi majoritetsstöd i riksdagen för en folkräkning exempelvis. För att en tidigare kollega till Johan råkade rösta fel. Men det blev ju rätt till slut i alla fall. Därför att nu genomför man nationell folkräkning. Man behöver också se till så att har man ett avvisningsbeslut så ska man faktiskt också prioritera att då ett nej ska vara ett nej. Och då ska man inte vara i Sverige. Och det finns en mängd olika åtgärder som vi måste göra här. Men vi måste också hantera våra myndigheter. Eftersom om man nu exempel, vi pratar om att rensa bort sekretessen. Då behöver vi göra så. Om man då påträffar en person som inte har ett uppehållstillstånd, så behöver man faktiskt också informera både polismyndighet och migrationsverk om det. Och vi behöver också dessutom se till att när Arbetsmiljöverket gör en inspektion, så måste resultaten, när man hittar felaktigheter i en sån arbetsplatsinspektion, så måste det resultatet också kunna delges andra myndigheter. Så vi behöver ta ett ordentligt helhetsgrepp, men vi kommer aldrig bort från att skogssamhället måste komma främst där. Kampen mot det. Det känns som att du ville komma in och säga något här, men jag vill inte förlänga just den diskussionen. Däremot vill jag gärna prata om sekretessen och sekretesslagstiftningen. Det låter ju, om man är en vanlig människa som tittar på det här, säger man så här: va? Får den här myndigheten inte prata med den här myndigheten? Jag fattar inte. Ni vet om att något är fel, men ni får inte säga det till de här. Varför har vi den här sekretesslagstiftningen som vi har, trots att vi vet om att det här problemet existerar och att sekretesslagstiftningen hjälper de här kriminella aktörerna att bedriva sin verksamhet? Nej, men det är klart att den sekretesslagstiftning vi har idag skapar omotiverade hinder i kampen mot arbetslivskriminalitet. Så är det alldeles uppenbart. Vi har nu en utredning som ska bli klar till sommaren som syftar till att ta bort de här omotiverade sekretesshinderna. Vi har också försökt i det här uppdraget, de här myndigheterna som ska jobba med arbetslivskriminalitet, ge dem ett tydligt uppdrag att ta fram ett metodstöd så fram till lagsändringarna är på plats man nyttjar det utrymme som finns så effektivt som möjligt. Det är inte säkert man gör idag. Det var myndigheterna själva som bad om ett uppdrag att utveckla det här metodstödet. Vi jobbar ju på flera fronter kopplat till det här, men bara lite snabbt på det Mats sa, för jag tycker ändå det är kul att han bekymrar sig över att det inte fanns kollektivavtal vid ett specifikt köp av tjänst. Men och det här är ju faktiskt viktigt, vi ska inte komma bort från kollektivavtalen och arbetsmarknadens parter. Vi sitter ju då här på ett seminarium baserat på en rapport som arbetsmarknadens parter har tagit fram gemensamt. Stefan pekar ju också på att det här är ett ansvar för politik, för fack, för arbetsgivare. Det är ett gemensamt ansvar. Och då är det klart, då är ju kollektivavtalet extremt viktigt. Och då att sitta och bekymra sig för kollektivavtalet från Moderaterna samtidigt som man årligen i riksdagen motionerar om att återinföra Lex Laval och helt enkelt göra det omöjligt för Byggnads och andra fackliga organisationer att vidta stridsåtgärder för att tvinga fram kollektivavtal med utländska företag. Det är ju som att öppna en antifacklig gräddfil för utnyttjande av människor på svenska arbetsmarknad och sen sitta här och som någon slags det blir ju nästan lite larvigt.
Och då kan man ju fråga sig varför Moderaterna inte vill att vi ska kunna ställa krav på kollektivavtal på utländska företag i byggbranschen. Jo, skriver Moderaterna i sina egna motioner för att det hotar kompetensförsörjningen i byggbranschen. Och då är man ju ute på extremt djupt vatten, för det som hotar kompetensförsörjningen i byggbranschen, det är ju det skitföretagande som bryr sig att vi inte får ut lärlingar på de här byggarbetsplatserna. Så att sen sitta här och nu kommenterar du retorisk sväng, prata om kollektivavtal, det blir bara larvet. Jag kommenterar kanske egentligen dubbelmoralen där. Men jag skulle väl också ställa en fråga när vi pratar om sekretess. Så jag säger med allt att nej, men det vill vi absolut göra någonting åt. Ja, varför gör man inte det? Därför att man har ett antal tillkännagivanden från riksdagen att ta tag i sekretessproblemen. Och man vägrar göra det. Varför händer ingenting? Vi har suttit med det här i flera år. Ni har varit medvetna om problemet. Ni har suttit i regering i 8 år. Varför gör ni inget åt det? Varför vi inte gör något åt? Vi har kontinuerligt under de här 8 åren vidtagit åtgärder för att bekämpa arbetslivskriminalitet. Läs deras rapport. Det har jag gjort sedan 2016. Det var kul att du upptäckte den förra året. Men det är tråkigt att ni inte har gjort jag något tänker, jag har att vi inte, jag har, faktiskt, att vi inte har gjort någonting åt. Jag får lov att avbryta er. Jag får in en fråga till här från chatten som jag tänker att jag riktar till dig, Stefan, som handlar om att Thomas här från Byggnads var inne på huvudentreprenörs ansvar. Vi pratar lite om det. Det är någon här i chatten som föreslår så här. Men ska man inte bara ha ett avdrag, alltså liksom från upphandlarens sida? Att ju fler led som du engagerar, eller någon form av begränsning i hur många led man får engagera, så att säga, i en entreprenad. Är det någonting som ni har tittat på i byggmarknadskommissionen som ni tror vore verkningsfullt? Vi har fört diskussioner om detta. Vi tycker inte att vi hade ett underlag och möjlighet att lägga förslag som skulle begränsa detta. För det är så många olika omständigheter. Det är svårt att fyrkantigt säga att så här ska det vara. Åtminstone på den korta tid vi har jobbat i alla fall så har vi inte landat på det. Utan det viktiga är ju att varje företag bygger upp system så att man kollar sina underleverantörer och ställer krav på hur de engagerar underleverantörer. Och får vi bra sekretessregler med myndigheter, får vi kontrollmekanismer fungera i övrigt, så tror vi att det kanske är en effektivare vägen. För man får ju samtidigt också undvika att skapa sådana system som gör att det bara driver kostnader eller försvårar också arbetet. Men det är en balansgång där. Och jag kan inte svara säkert på vad som är den perfekta lösningen. Men jag tror att det är svårt att ha en fyrkantiga regel som gäller alla branscher, alla sammanhang. Därför att det finns så många olika situationer i varje enskilt byggprojekt. Jag tror ändå att, alltså, utan att säga exakt vad man ska göra. Men som Stefan säger, jag tror det finns anledning att titta på det här med led av underentreprenörer. Alltså den erfarenheten man har i Köpenhamn när man granskar sina projekt. Och också Norge kan man ju titta på. Det har man i Oslo-regionen under lång tid haft begränsningar av led av underentreprenörer, upphandling just i bygg- och anläggningssektorn. Och där när jag var besökt Oslo nyligen så var man ju överens, både fack och arbetsgivare, nu när man ska ta fram en norsk upphandlingsmodell, att sådana begränsningar faktiskt fyller sin funktion. Då är man överens, fack och arbetsgivare, om att det är max 2 led som gäller. Sen är det klart att det måste finnas en ventil. Alltså vid särskilda undantag, om det finns ett särskilt behov, så behöver man fler led av underentreprenörer. Men då finns det ett system och det blir inte systematiskt så att det blir väldigt långa serier. Och det här är kanske en bra sak för parterna att lösa ut. Men den svenska modellen bygger ju på att vi ska inte lagstifta för mycket. Och det här är kanske ett bra exempel. Man kan hitta överenskommelser som gör att man hittar begränsningar och har ventiler i olika sammanhang. Jag tror att parterna ska försöka lösa det i första hand. En annan sak som jag som liksom utomstående betraktare blir lite konfunderad över, det är att det är just Byggnad Stockholm Gotland och Byggmästareföreningen som har gått ihop i det här projektet och investerat, om jag inte minns fel, liksom 15 miljoner och vilket har genererat 100 miljoner tillbaka till liksom oss då som är medborgare i det här landet. Är det verkligen rimligt att liksom 2 medlemsorganisationer på, att deras medlemmar ska betala för den här typen av verksamhet? Är inte det här därför vi har en stat och ett rättssystem liksom, för att hantera den här typen av frågor? Alltså, naturligtvis så ska staten ta sitt ansvar. Vi kraftsamlar nu, vi gör en satsning på de här centren, vi kraftsamlar mot arbetslivskriminalitet, men samtidigt så är det också som Byggmarknadskommissionen pekar på, det måste vara ett delat ansvar. Det är också fack och arbetsgivare tar sin del av ansvaret, och det sitter man ju nu på central nivå från byggföretagen och Byggnads och tittar på vad man själv ska kunna vidta för åtgärder. För det är klart, det som är liksom brott mot avtalet till exempel, det måste ju parterna också ha en aktiv roll att säkerställa den typen av verksamhet. Men sen är det ju klart att också det offentliga måste ju steppa upp. Inte minst som upphandlare kanske, för att se till att många av de här fallen inte ens uppstår.
Mm. Nej, men alltså, jag håller väl med här då, därför att det är klart att det är staten och det offentliga ansvar främst. Men sen kommer man ju heller inte bort, och det tycker jag det visar verkligen det här, att det blir också så pass väldigt mycket effektivare. När man har båda parterna som har uppenbara intressen i detta, som kan branschen och dess specifika förutsättningar betydligt bättre än någon annan egentligen, så ser vi hur effektivt det blir. Men det är klart att staten och offentliga måste möta upp här. Men skulle inte en bra lösning vara att Fair Play bygg nästan blir på fler ställen, men att de tips som kommer in snabbare, lättare och med mer resurser tas om hand av myndigheterna? Det är ju, ska säga, märkligt att man ska lägga ner så mycket tid på rapporten att utreda det hela. Mm. Det borde ju myndigheterna kunna göra mycket större utsträckning, ha resurser för. Och där vet vi ju då att om inte man löser ut sekretessfrågorna så kommer det här vara ett hinder. A-krimcenter och liten saker kan vara ett hjälp på vägen. Men det här krävs det att man gör saker och ting. Och jag skulle nästan vädja till Johan Danielsson att se till nu att ni får fram en utredning som löser ut sekretessfrågorna. Om inte ni tror att den här utredningen kommer med ett förslag som ni kan genomföra, börja om snabbt som ögat. För att misslyckas man här, då kommer också de aktiva i branschen att tappa tilltro till politiken mycket. Så det här är en nyckelfråga för att få det här att fungera. Och då kan man också sätta press på myndigheterna i mycket högre grad också, att göra mer än vad de gör idag. Mm. Och det är såklart svårt för dig att svara på, men tror du, för du pratar mycket om de här omotiverade hindren, jag förstår att det är så man liksom vill rama in det, men kan det även finnas så att det finns motiverade hinder, men att det är liksom en fråga om att väga intressen mot varandra för att klara av det? I alla frågor så måste man ju väga intressen mot varandra, men jag delar Stefans uppfattning att den här utredningen måste levereras så att vi får bort de här sekretesshindren som hindrar ett effektivt arbete på det här området. Det är regeringens uttalade ambition och inte bara min, och jag tror inte vi kommer att behöva göra ett omtag med utredningen. Jag tror det här är ett politiskt problem. Nej. Jag tror ett juridiskt problem, och det finns jurister i regeringskansliet, jag har erfarenhet av det, som kan vara nog så besvärliga som den politiska motsättningen här. Så, och det, för här tror jag också, det hör vi har ju ingen motsättning, så om vi väl får fram det här förslaget så kommer ju det här att gå igenom riksdagen, att ta bort sekretesshindren. Sen så finns det ju också det här som Stefan är inne på, det här att möjligheten för Fair Play Bygg och andra att tipsa myndigheten, och det hör jag ju själv också att från fack, från arbetsgivare runt om i landet, att om man då har tips då får man vända sig till flera olika myndigheter. Och det är ju någonting som vi också har identifierat och som vi håller på att titta på, hur man liksom lättare ska kunna komma i kontakt med det offentliga och inte behöva göra en utredning och sen kontakta x antal myndigheter. Mm. Men det är ju också, man ska hitta ett sätt att göra det också, men det är en fråga vi har identifierat. Mm. Sen handlar det väl också, jag tror det handlar om liksom Skatteverket, där har vi alla ett egen intresse i att det är, och liksom det är ju självfinansierande, så säger man att det är väldigt mycket pengar som försvinner. Så där kan det ju inte vara någon prioriteringsfråga, utan det här är ett av det som verkligen borde komma främst där, ur en mängd olika perspektiv. Så. Mm, mm. Ja, men spännande. Vi var inne kort på eller närliggande fråga är ju liksom arbetskraftsinvandringen och regelverken kring arbetskraftsinvandringen och dess konsekvenser som de har fått. Är det så att de regler vi har idag kring arbetskraftsinvandring gynnar eller bidrar till det här problemet vi har? Jag skulle jättegärna vilja höra vad ni tänker kring det och hur vi kan röra oss framåt i den frågan. Ja, det är ju regeringens uppfattning att det system för arbetskraftsinvandring som högern genomförde har lett till utnyttjande av människor på svenska arbetsmarknaden. Där man ju i princip överlämnade arbetskraftsinvandringen åt personer med F-skattesedel, och för att få F-skattesedel i byggbranschen räcker det att ha en hammare. Och det är klart att det öppnade ju upp system för fusk och utnyttjande av människor. Nu skärper vi ju det här systemet i omgångar. Anders Ygeman har inom kort tid presenterat två förslag, och vi kommer återkomma med fler förslag innan valet med skärpning i det här systemet för att få ordning och reda på arbetskraftsinvandring. Mm. Vad tror du att det kan ge för effekt på arbetslivskriminaliteten? Nej, men det är klart att det kommer att ge effekt. Och då handlar det ju dels om att se till, nu ska vi dessutom titta på det här med någon typ av arbetsmarknadsprövning. Kanske inte framförallt aktuellt i bygg- och anläggningsbranschen där det finns ett stort behov av arbetskraft. Men det vi ser att det i andra branscher kanske är mindre motiverat. Och sen så finns det ju också utredningsförslag som tittar på nya brottsrubriceringar inom ramen för arbetskraftsinvandringssystemet, exploatering av utländsk arbetskraft till exempel. Som ju då kanske skulle bli ett sätt
att komma åt fler fall av utnyttjande av människor än vad vi kan göra med människoexploatering. Det är ju bevisbördan är så pass stor så att vi så långt har ganska få dömda. Regeringen inleder den här mandatperioden och får fast att man egentligen vill göra några förändringar i befintliga arbetskraftsinvandringsregelverket överhuvudtaget genom januariöverenskommelsen exempelvis. Men nu har vi fått liksom pusha regeringen framför oss för att förändra detta. Det är inte så att det är aldrig någon lagstiftning. Vad var det för fel från början tänkte du? Eller på det som att, vad ska man säga, ni var ju med och liksom införde det här. Vad var det som ni tyckte var... Ja, de problemen som kommit på senare tid eftersom man vägar göra något åt skuggsamhället. Det är ju exempelvis... du har den liksom lägsta lönen som då 13 000 kronor, vilket inte ens, liksom, det är ju motsvarande deltidslön knappt för dem, även de yrken med de lägsta lönerna i Sverige. Det har vi nu drivit igenom att det måste du minst fördubbla ett lönekrav på det. Och en massa andra saker där vi då har fått tvinga regeringen att börja agera i frågan. Sen är det alltid så att det är ju ingen lagstiftning som över tid aldrig behöver förändras när det gäller någonting. Så är det, men framförallt på att hantera de bluffföretag och de kriminella företag som ägnar sig åt detta. Sen så tror jag aldrig att man ska gå över till den situation som gällde innan 2008 med arbetskraftsprövning och allting där det var arbetsförmedlingen, denna dysfunktionella myndighet tillsammans med de fackliga organisationerna som ska avgöra vad är bristyrken och inte, utan jag tror att du måste naturligtvis hitta ett arbetskraftsinvandringsregelverk som fungerar, och då hoppas jag att Socialdemokraterna är med på den här frågan trots att man som sagt var inledde mandatperioden med att lova att ingenting skulle förändras. Ett kort svar, jag skulle gärna vilja höra vad Stefan tänker. Nej, men alltså återigen, jag var på, alltså de problem som Moderaterna insett att det system man införde skapade, det är ju ingen överraskning. Alltså jag arbetade på LO när ni införde det här systemet och vi kunde redan då konstatera vad det skulle leda till. Och det enda man fick då, det var en massa glåpord om protektionism och liknande. Så att det är ju ingen överraskning det som har uppstått. Sen jobbar vi ju i ett parlamentariskt läge där det har varit svårt att ändra reglerna för arbetskraftsinvandring förrän nu. För att grundproblemet är ju liksom skuggsamhället. Det, vi kommer liksom aldrig runt och där måste ni börja agera. Stefan, vad tror du om de rådande arbetskraftsinvandringsreglernas konsekvenser för arbetslivskriminaliteten och vad de här kommande förändringarna kan? Ja, alltså de måste förändras, och det har utvecklats en praxis också med exempel med inkomstreglerna som Mats pratar om som ju faktiskt är märkliga. Det finns ingen riksdagsbeslut på just inkomstgränsen, utan det har myndigheterna utformat i någon slags praxis. Jag tror att det måste förändras. Jag tror att släpper man bort den här tvistefrågan som finns mellan höger och vänster kring fackets veto i frågan, så tror jag att man kan hitta ett regelverk som innebär en skärpning och en uppstramning som fortfarande gör att man kan rekrytera folk men ändå på ett helt andra sätt än idag. Så jag tror att det här går att lösa ut om man undviker att göra det till en partipolitisk slagfråga. Men man ska också komma ihåg att det här är en delfråga, det stora problemet. Det är inte huvudfrågan. Det är inte här vi har de stora mängderna människorna, utan de stora människorna kommer ju, ska jag säga, in och jobbar kanske till och med på så kallat, vad de själv tycker, hyfsat schyssta villkor. De får löner som de tycker själv är bättre än de hade kanske i hemlandet. De är inte utnyttjade på det sättet. Det är den stora mängden, men de är klart lägre löner än vad som är rimligt och vad som regelverket säger och kollektivavtal säger. Och de bidrar till den här osunda konkurrensen och skapar en grogrund för all annan övrig ekonomisk brottslighet och människoexploatering. Så att vi ska ju också inse att det finns en massa människor som tycker att det fungerar bra för mig. Men de bidrar till ett system som är faktiskt mycket allvarligt. Och där har den stora mängden människor. Hörrni, det får bli det sista ordet för nu. Tack så jättemycket till politikerpanelen. Ni får helt enkelt sätta er här i studion och lyssna in reflektionerna från Kristin och Thomas som nu kommer tillbaka. Men tack för samtalet. Tack så mycket. Tack. Ja, så att då bjuder jag helt enkelt tillbaka Fair Play Byggs grundarorganisationer eller värdorganisationer. Och Kristin och Thomas är på väg här tillbaka. Jag ser att det är ett enormt intresse och många frågor som kommer in i Facebook-kommentarerna. Så att ni som har varit med här får jättegärna ta en titt där och så hoppas vi att diskussionen lever vidare. Men jag börjar med dig den här gången då, Thomas. Reflektioner från samtalet som har pågått? Nej, men det är kul att höra att man har samma bild oavsett vilket parti man tillhör. Och Stefans presentation
är ju också väldigt stark och väldigt tydlig. Så att det är positivt, men det går lite för sakta, tycker jag. Just det. Hur tror du att man skulle kunna speeda upp de här processerna? Alltså Fair Play Bygg startade 2016 för att påvisa för myndigheterna att man måste göra någonting. Och vi har låst fast oss i sekretessfrågan i 5 år, skulle jag vilja säga. Vi med Fair Play gör ju det enklare. Vi förbereder ju för att myndigheterna ska ha en snabbare hantering och vinna tid när det väl går till myndigheterna. Och det är den stora vinsten egentligen. Där de får en frågeställning där man då kan skynda på. Det optimala är att vi som branscher kan vara med och i de här A-krim för att ha en snabbare hantering och också kunna på det sättet hantera sekretessfrågan på ett enklare sätt. Mm. Vi ser ju på Fair Play att vi kan hantera sekretessfrågorna. Vi får in och så skickar vi ut till respektive myndighet en snabbare hantering. Skulle man ha gjort det här för 5 år sedan så skulle det här kunna fungera i hela landet om man hade hanterat på det sättet. Just det. Vi har ju också pratat med våra centrala organisationer för att få det rikstäckande, men vi har inte kommit riktigt dit ännu. Det är också den frågeställningen. Ska våra medlemmar betala för den här tjänsten? Men vi ser också en vinst med att våra medlemmar har kvar jobbet. Just det, jag förstår. Kristin, vad är du för reflektion eller vilka tankar kommer till dig när du hör det här gänget debattera men även Sussis presentation? Ja, men en del av projektet har jag visat på hur fusket bedrivs och på vilket sätt de här affärsuppläggen ser ut och vilka konsekvenser det får för den enskilda personen men även för branschen och våra medlemmar. Så det är en reflektion jag har som många delar och den är ju ganska skrämmande att människor far så illa. Jag tycker det är roligt att vi har kommit så här långt, att vi alla delar samma bild och att vi verkligen både från parterna och från myndigheternas sida vill göra någonting åt det här. Och att vi delar lite grann vad vi behöver göra. Men sen som Thomas säger, det går lite väl sakta och vi behöver ju hitta redskapen för att göra kontroller i realtid. Sekretesslagstiftningen behöver ändras, men vi vill också utveckla tekniken så jag kan göra min kontroll, oavsett om det är i byggbranschen eller i andra branscher. Har den här personen som jag vill anställa, har på min arbetsplats, har den ett uppehållstillstånd, har ett arbetstillstånd, har man betalat skatter som företag. Att det går att jobba på ett förenklat sätt, det tror jag är jätteviktigt. Just det, det tas ju nästan inte alls upp i en rapport, eller liksom, men det är nästan ett föremål för ett helt eget spår. Ja, men det är väl en av de åtgärder som branschen vill lyfta, liksom, för att vi vill ju ta vårt ansvar och göra kontroller. Och att begränsa UL-led kan ju vara ett sätt, men varför vill man ju det? Jo, för att det kan vara svårt att kontrollera. Det är ju bättre att jobba med att förenkla kontrollerna. Just det. Och så att det är lätt att göra rätt och lätt att kolla. Det är ju liksom vår andemening. Att angripa problemet från rätt sätt. Just det. Ja, men toppen hörni. Jag tänker att vi börjar avrunda nu helt enkelt. Mm. Så att till er som har lyssnat där hemma så vill jag bara säga att rapporten kommer att finnas tillgänglig idag 9:00 på Fair Play Byggs hemsida. Och den här inspelningen går såklart att se i efterhand och att dela i efterhand. Så låt gärna era branschkollegor eller kollegor eller andra som ni tror kan vara intresserade ta del av den. Och stort tack till alla som har medverkat här i studion, framför kameran och bakom kameran. Och tack för att vi fick låna er tid, ni som följde oss online. Så på återseende. Tack för idag.